Hej, jag heter Daniel Beiner och är vd på ett företag som heter Salong Betong. Och kyrkan står för någonting positivt och vi vill jobba med positiva saker. För mig så är att kyrkan engagerar sig i Pride är ett steg i rätt riktning också, vill jag tillägga. För att i biblar och religiösa böcker så finns det tolkningar som antyder att det inte är okej att vara som man är. Och det tycker jag är bra att man försöker få ta bort. Man får vara precis som man vill. Det känns ju väldigt viktigt att vi alltid tillsammans jobbar mot målet att kärleken är det som är störst. Men jag tror att den vägen är väldigt, väldigt lång. Men så länge vi drar vårt strå till stacken så, ja, man får hjälpas åt helt enkelt.